Sådär, jag ska ange med en decimal samtliga lösningar till den här ekvationen. Och nu har jag 3 x här inne. Så då får vi när vi tar cosinvers, då får vi ju kvar 3 x här. Så vi får att 3 x är lika med plus eller minus. Och så cosinvers på det där då. Så vi tar cosinvers på 0,4. Sådär. Och då får jag 66,4 grader. Så 66,4 grader plus 1 gånger 360 grader. Sådär. Och eftersom att det här är cosinus så kan jag dela med 3 här. Tre, men då måste jag dela där med 3 Och då måste jag dela där med 3. Jag får göra precis vad jag vill i matematik så länge jag gör samma sak överallt. Och om jag gör det så får jag att x är lika med 66,4 genom 3. Det blir 22,1. Vi ska se 66. Vi delar det här med 3. Då fick jag 22,14, alltså 22,1. Så det är plus minus 22,1 grad plus 1 gånger 360 genom 3 som är 120 grader. Så där har jag samtliga lösningar till min ekvation.